Hej hopp internet! Idag är en spännande dag, för idag ska jag och min kompis Ulf gå och se en av mina favoritförfattare eller dramatiker, Tennessee Williams. De sätter upp en pjäs, Katt på hett plåttak, av honom. På Maximteatern. Och jag tror att det här kan vara första publikrepet. Så det är väldigt, väldigt spännande. Tennessee Williams har förutom Katt på ett plåttak skrivit Linje Lusta, Orpheus Descending, Baby Doll, The Night of the Iguana, som är min favorit, privata favorit, eller personliga favorit. Katt på ett plåttak kom 1955 och den handlar om lögner, kan man säga. En familj i söder, det är en man som inte vill ligga med sin fru och frun som väldigt gärna vill ligga med sin man. Och de bor hemma hos hans föräldrar på ett stort plantage. Och undan för undan så avslöjas det liksom hemligheter. En väldigt bra skriven pjäs. Och temat är lite roligt, för jag såg filmen innan jag läste pjäsen. Jag har aldrig sett en uppsättning av den faktiskt. Och filmen är väldigt... inte väldigt, men det är mycket som är annorlunda i den. Eller pjäsen är mera, det är mer spännande saker i den än filmen. Filmen, då fanns det någonting som heter Hays och som censurerade, de censurerade sig själva. Det fick inte handla om homosexualitet eller omoral, och de var tvungna att verkligen dra ner på saker och liksom inte visa saker. Och Tennessee Williams hade ju väldigt mycket sex och sånt i sina pjäser. Pjäsen kom 1955 och 1956 på Tony Awards så var den nominerad men vann inte. Den var nominerad tillsammans med Bus Stop av William Inge, Tiger at the Gates by Jean Giraudoux, som jag inte känner till alls, The Short Garden, som jag känner till, Enid Bagnold, men vinnaren var The Diary of Anne Frank by Frances Goodrich och Albert Hackett. Däremot vann den Pulitzerpriset, och nu läser jag innantill vad Pulitzerpriset är, för jag har inte riktigt koll på det. Pulitzerpriset är den mest prestigefyllda nationella utmärkelsen i USA inom tryckt journalistik, litteratur, drama och musikkomposition. Musikkomposition har jag ingen aning om. Det instiftades 1917 till minne av journalisten och tidningsmannen Joseph Pulitzer, som jag faktiskt har hört talas om. Och delas ut årligen i 21 olika kategorier. Bland annat undersökande journalistik, kritik, historia och fotografi. Så det är liksom USAs motsvarighet till Nobelpriset, skulle man kunna säga. Guldmedaljen, som är av förgyllt silver, utdelas enbart i en kategori, journalistik till den allmänna nyttan, och kan endast tillfalla publikationer, ej privatpersoner. Och något roligt som har hänt, det här är då hemsidan för Stadsteatern och föreställningen vi ska se, och idag... tror jag, för annars skulle jag sett igår. Har det kommit bilder av föreställningen? Så... titta. Okej. Rent spontant så känner jag att scenografin kanske inte är någon höjdare för mig. Det är väl mer så att jag gillar scenografi när det kan vara, när de har chansen att göra ett instängt rum och något verkligt, en verklig verklighet, så har de nu tagit gjort någonting annat. Det känns väldigt tyskt det här. Och jag kollar upp scenografin gjord av någon som heter Sven Haraldsson. Och det bästa med att ha en blogg är att jag då kan gå in på min blogg, söka på Sven Haraldsson och se vilka föreställningar jag har sett av honom. Skaka galler var en föreställning, musikal jag inte tyckte om ett dugg. Den här, jag skrev väldigt mycket om den här föreställningen, Gruppen köper sig fri 2016. Jag har inget minne av vad det var för någonting alls. Och den här föreställningen tyckte jag om föreställningen, scenografin. Så för mig är han, vad jag kan tyda av det jag sett tidigare, eller intrycket, är minimalistisk scenografi, enkelt.
Kostymerna var gjorda av är gjorda av Ann Bonander Loft och jag kommer inte riktigt ihåg. Bibeln kommer jag ihåg att jag inte tyckte så mycket om. Jag har liksom inget direkt min badrock har jag för mig. Macbeth, okej. Var väl inte helt galen i kostymerna där heller. Jag kommer liksom inte riktigt ihåg. Det kan vara att jag tyckte väldigt mycket bra om dem, så att jag ska inte säga någonting. Konsten att falla? Ingen aning. Kommer knappt ihåg kläderna. Kläder som kläder, liksom. Det var väl inte sådär kostymer. Och ibland kan jag vara så att jag kan vara liksom att jag vill ha mer av kostymerna. Nej. Okej. Okay. Så föreställningen, ja, kläderna är kläder. Ser ut att vara. Scenografin är, känns lite gammaldags, gör den inte det? Alltså, gammaldags när man trodde man var häftig. Det känns lite så där Galeasen eller ett blackbox-rum och vi bara inreder det. Jag är plötsligt inte ett dugg sugen efter att ha sett de här bilderna. Men det kan vara spännande, så jag ska inte säga något. Och det vore ju roligt att jag inte är ett dugg sugen nu och blir jättetänd sen. Ganska opoetiskt på något sätt. För mig lite ointressant. Om man säger som scenografi att det är inte sådär, wow, vilken scenografi. Vilket kanske inte är meningen att man ska säga om den här pjäsen. Det här är besvärliga dagar och fantastiska dagar att möta publiken, att stämma av vår historia och det vi försöker berätta ikväll. Vi ser vad vi ska värdera, inte värdera. Här ska vi dra på helt enkelt. Den kritiken fungerar inte där. Vi ska spela av oss muskler, rädsla, skapa mod och självförtroende för att kunna flyga på fredag kväll när det är premiär. Och när ni kommer tillbaka sen i framtiden och får betala för det. Så ser du riktiga föreställningen. Men det här är en väldigt, väldigt kära dag och viktig dag och jag hoppas ni får en fin februari kväll. Välkommen. Tack. Nu är det paus och jag tycker inte alls om den här föreställningen. Det finns ingen poesi, det finns ingen, ja, scenografi och kostymerna ser ut som att det är repkläder. Jag vet inte vad det ska utspela sig, om det ska utspela sig i Sverige eller i USA, för att de heter Brick och Maggie, men det finns inga referenser till var de är någonstans eller på något sätt. Man hade bättre kallat dem liksom Sten och Lisa och Laban, om de nu ska för svensk. Det är som en, replikerna levereras också som att det är one-liners, så att det är så här som en, det blir Norén-komedi. Det känns som att det är någonting som kunde gått på Galeasen för 10-15 år sedan. Jag vet inte, jag känner inte, finns, ja, saknar poesin. Och sen fullständigt avskyr jag att det finns två fotografer på scenen som hela tiden filmar närbilder på allihopa som projiceras på en skärm. Så man sitter och tittar så på film. Den väljer exakt, du kan inte se, man kan inte titta någon annanstans än på den där närbilden av en av skådisarna. Åh, riktigt, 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 riktigt besviken. Under en scen i bakgrunden så börjar de spela Frank Sinatras version av Send in the Clowns. De enda som verkar ha roligt, eller ja, folk verkar ha roligt, en massa tanter som småfnittrar så fort de säger fitta eller kuk. Det är på den nivån.
dräkten var inte roligare än den. Vad som var väldigt konstigt är ju... Jag håller på att borra här. De har satt i modern tid och de har satt i typiskt Sverige. Tror jag. Eller ja, det känns inte som att de har satt den annanstans. De heter fortfarande konstiga namn. Eller ja, amerikanska namn. De spelar modern musik. Och vad som är konstigt är att det finns en... Varför jag inte tycker om att de har satt den i modern tid så specifikt är att Brick har en scen där han pratar med sin pappa om homosexualitet och homosexuella känslor, och där det är så att pappan egentligen inte har någonting emot det. Det blir väldigt konstigt i nutid där en 35-årig man skulle prata. Det blir... När pjäsen var skriven så skulle man kunna tänka sig att en man... Bilden av homosexualitet var helt annorlunda. Det var någonting konstigt. Nu är det väldigt svårt att tänka sig att en man inte skulle veta om det. Och han blir väldigt... Det blir väldigt... Han blir väldigt vidrig om han vänder ryggen mot sin då bästa vän som han då misstänker är kär i honom, eller som han kanske är kär i. Det blir väldigt, väldigt konstigt. Han blir väldigt, väldigt omodern. Det blir väldigt, väldigt ointressant och väldigt, väldigt, säger jag många gånger tydligen. Jag hatade väl mest kamerorna och skärmarna. Jag var inte vidare svag för regin eller skådespeleriet heller, som då på grund av att de filmades så blev det så dämpat att man på scenen blev mer så här, ja, vad gör? Man försökte inte titta på skärmen utan titta på dem, så det är så här, ja, vad gör de? Sitter och pratar tyst med små medel. Så kändes det också som att skådisarna liksom, jag kallar det omtag när skådisar inte har den känslan de vill ha, utan de säger det. Sitter du här och säger? Ska du sitta här och säga? De tar om samma replik för de vet inte riktigt på vad sätt, hur de ska fylla, hur de ska komma till den känslan de vill ha. Det är egentligen ingenting om det, för det här är en repetition. Jag vet inte riktigt när, om de har premiär till helgen eller till nästa vecka. Så att de stakar sig eller tar om repliker sådär. Det är väl mer det att det är otydligt vad det är för undertext de ska ha, vad det är som ska komma fram. Det var också väldigt konstigt. Det finns en bror och hans fru som alla bara hatar. Och de var också målade så väldigt otrevligt från början. Det var inte så att vi som publik kunde liksom se att alla på scenen hatar dem. Och de ville någonstans att Brick skulle ta över verksamheten. När man tänkte sig, men han har väl aldrig varit duktig på någonting annat än sport. Så att brodern skulle ta över är väl det enda möjliga. Så om jag ska sammanfatta, och förresten en sak till. Det här, det finns en väldigt bra monolog där pappan pratar om sin syn på homosexualitet och på två män som levde tillsammans som han kände, som är struken. Och det är lite synd, för att på något sätt blir det bara så här. Det är väldigt svårt, som bög blir man väldigt så här. Vad är grejen nu 2020 med homosexualitet, som då ska vara, vad som händer i pjäsen, det är pappan har cancer och Brick och Skipper kanske är bögar, kanske Skipper bara var bög, kanske ingen av dem var bögar, men bögeriet var en viktig del av det. Och så blir det så här, då måste vi nog vara tydligare med vad vi vill säga med det. Skådespeleri, alltså de är bra skådisar, men på grund av den här regin så är det så här. Jag förstår inte vad ni håller på med. Sammanfattningsvis, det är en mycket bra pjäs som har blivit en föreställning där jag inte tycker om någonting. Ingenting. Inte kostymerna, inte scenografin, inte regin, inte ljuset. Och en sak till, den heter ju Katt på ett blått tak. Och på engelska så är det You're Catty. Och hon heter Kattan, hon är, man säger, kåt som en katta. Och här har de då byggt ut, de säger att jag är som en katt på ett plåttak. Men så har de bytt ut då de ställena till att de säger att du är en riktig bitch. Bitchen Maggie. Och en bitch är en hund. Så att det är helt idiotiskt. Och så springer hon omkring och säger, jag är en bitch. Jag är som en katt på ett plåttak.